Grattis stockholmare, nu är det nästan klart. Först rev vi de nostalgiska Klarakvarteren. Gamla hus med bostäder, redaktioner och butiker fick ge plats för den nya tiden. Vi ersatte dem med eleganta bankkontor och parkeringshus av betong och effektiva köpgallerier. Och nu har turen kommit till Slussen. Den 80 år gamla trafikkarusellen som så felaktigt betraktats som genialisk och trivsam ska äntligen bort. Klöverbladen med planskild trafik ska ersättas med ramper och trafikljus. Nya nyttobringande kontorshus ska byggas framför den uttjänta stadsbilden. På en modern cementplatta inreder vi tusentals kvadratmeter shoppingcenter där köpvilliga konsumenter möts av glada försäljare och ett jättelikt glastak som skydd mot elementen. Nya Slussen plan A är ett led i den fina svenska traditionen att riva gamla stadskärnor och bereda plats för nya praktiska köptorg. Grattis stockholmare, nu gör vi klart jobbet. Hej stockholmare. Problemet med bygget av Nya Slussen är att uppgifterna som ligger till grund för beslutet är falska. De bilder som förespråkarna har tagit fram är förvanskade. Med bilder av glasväggar får man de planerade husen att se nästan osynliga ut. Vi vill visa verkligheten. Hur Slussen kommer att se ut om plan A byggs färdigt. Vi har använt byggnadsritningarna och beräknat utsikten från olika platser i Gamla stan och på Söder. Hur det egentligen ser ut när man står på marken. Där Hornsgatan slutar vid Södermalms torg ställs en monterkonstruktion upp framför vyn mot Gamla stan. Sjöutsikten från Södermalms torg täcks av ett jättelikt kontorskvarter som ska byggas ovanför stranden. Och så här påverkas vyn från andra sidan, från Katarinavägen. Allt tal om genomskinliga glaskonstruktioner är bara rökridåer. Med hjälp av Googles gatubilder kan vi promenera runt Slussen som det såg ut innan ombyggnationen började. Här går vi längs Munkbron i Gamla stan. Från Konams torg nedanför restaurang Ängelen så tittar vi ut över Slussen som det ser ut idag. När man nu fäller in plan A:s nybygge skyms plötsligt husen på Söder bakom stora kantiga glastak. Och en stor cementkonstruktion ligger som ett kraschat rymdskepp mellan Gamla stan och Södermalm. En nybyggd betongplatta leder fram till den jättelika glasmontern och en ramp av cementtrappor i skuggläge. Där beslutsfattarna tycker att vi ska sitta och fika. Om vi promenerar från Munkbron bort mot nuvarande Skeppsbron och tittar upp mot Slussplan så ser det ut så här idag. Och så här skulle det bli med plan A. Istället får vi en åttafilig lutande motorvägsramp. Dagens planfria slusskarusell är borta och den har ersatts av korsningar med stoppljus som garanterar att de åtta filerna snabbt kommer att fyllas av stillastående bilar i rusningstrafiken. Slussen kommer att få samma trafikkaos som andra platser i Stockholm, som Kungsgatan eller Medborgarplatsen. Om man nu i dagens miljö promenerar Munkbron upp mot Slussen och kommer fram till Södermalms torg, så ser det ut så här idag. Mellan träden så ser man Slusskarusellen. Trots att den är 80 år gammal har den överlevt högeromläggningen och har inga problem att skicka runt dagens tätare biltrafik i sina bågar. Slussen är antagligen Södermalms mest kända byggnad. Och när den invigdes kallade en av världens främsta arkitekter, Le Corbusier, Slusskarusellen för den moderna tidens första stora verk. Och de som nu vill riva den tycker att Södermalms torg istället borde se ut så här. En motorväg mellan Hornsgatan och Skeppsbron som är flankerad av höga kantiga montrar som effektivt skymmer utsikten mot Gamla stan. Istället för så här idag. Man säger att de nya glasfasaderna ska bli genomskinliga, men det stämmer inte. Byggen av andra glaskomplex, bland annat här i Stockholm, visar att reflexer, möblemang och smuts snabbt tar bort genomskinligheten. Stockholm ska utvecklas. Dåliga miljöer ska kunna rivas. Men den planerade nybyggnaden av Slussen är inte en förbättring. Den är fulare, dyrare och sämre än dagens lösning. En upprustning av Slussen skulle kosta ungefär hälften av det planerade nybygget. Renoveringen skulle ta ungefär halva tiden och bli mycket vackrare. Sista ordet är inte sagt. Vi kan fortfarande stoppa Nya Slussen.
Sprid den här filmen och skicka ett mejl till Sten Nordin i Stadshuset. Än är det inte för sent att stoppa bygget, men det börjar bli väldigt bråttom.